Hej och välkomna till Dunderspelar med GTA. Och Kalle, vad är du om inte rakt bakom mig? Precis bakom dig. Ja. Det är alltså ett hårstrå emellan. Är vi? Vänta, hur kollar man bakåt? Kolla inte bakåt nu, Walter. Du kommer med kontrollen. Du får fucka upp det. Ser det inte ens. Det är inte ett hårstrå, men jag är ganska nära. Ja, nej, det var inte. Det var, du ljög bara. Ja, och där är Valtercam! Andreas, jag tänkte om vi ska... Adrian Cam. Andreas Cam. Jag tänkte om vi skulle ha ner den här motorcykeln i vårt släp. Ja, det tycker jag definitivt vi ska. Vet du vad jag tycker? Att jag ska landa i ert släp. Skjuter han mot oss? Jag vet inte. Hör ni på det mig? Det är kul att säga det så. Ja, hör ni? Ska ni landa i vårt släp? Eller jag, till en början. Ja, ja, men då kör vi ner på motorvägen då. Okay. Så får du lång landningssträcka. Men vad fan, rednecks är helt aggressiva. Någonting som inte är kul är att i GTA så ploppar ibland typ stolpar och sånt ploppar upp så här vart efter sån. Ja, nu börjar du närma dig, va? Eller? Ja, men ja. Det är fortfarande mycket stolpar här. Ni måste åka någonstans där. Men ja. det är inte alls mycket stolpar ner här. Nu tror jag det är stolpfritt framme. Okej, jag måste göra en loop. En loop till loop! Wow, det... Det blir en långsam loop. Ja. Upp. Och där kommer Kalle. Nej. Kalle, jag är precis över dig. Oh, lyft inte. Nej. Okej, vi och Andreas vänder det här. Ja, ni vänder. Okej. Kalle, försök inte. Nej, jag skulle aldrig få på mig och förstöra avsnittet. Nej, det brukar låta så. Kör du lite cinematisk kamera, Andreas? Jag kör bakåt kameran, som man ser bakåt. Ah, smart. KKK, här kommer jag. Nej, KKK. Nej, det kommer... ni måste, kan inte åka här. Det är för mycket ploppar. Ni kan vända igen, tror jag. Ska vi vända igen? Kan vi för vända? Mycket plops. Okej, jag kommer försöka byta väg, för här kommer skyltar igen. Alltså, det kommer vara så lite överallt. Ja, men kör bara rakt på. Jag tror att det är bättre om ni kommer ut från staden, så är det mindre skyltar. Okej. Kör bara rakt på. Oh, Kalle! Step one up. Här kommer jag. Här kommer Walter. Nej, skylt! Skylt! Upp och ner, Walter. Skylt! Jäklar, det blir en bil runt här. Nej, polisa. Jag gör en loop-de-loop. Om, nej, ingen bell roll. Jag kände att det skulle vara mer intressant om vi körde det där i tunneln. Ja, då snackar vi så. Loop! Nej! Ja, det var upp till mig då. Det känns som det är det. Jag får rädda avsnittet nu. Förlåt. Jag är pro på detta. Ja, jag hörde det. Jag hörde det. De ringde och sa det. Kalle är pro på att landa ett flygplan i GTA i en skopa. Eller i ett flak. Här var det massa träd. Det är skönt att något fel alla är för allt. Men Kalle, du klarar det. Ja, det är du klarar det. Här, lite. Nej, du klarar det. Det är ingen broder. Den finns bara i ditt huvud. Du har rätt. Det får jag bara ignorera den. Åh, Kalle! Åh, nej! Åh, shit, vilken skjuts. Åh, shit. Ja, där är det. Nu blir det spart. Nej! Ja, det var en vinge. Det är lugnt. För det är någon som har en helikopter som kan plocka upp Kalle och mig och ta oss till... Ja, men vi ska få parachute om vi in i plaket. Ja, det kan vi försöka. Jag droppar ner Kalle till en början då. Lite högre upp, va? Lite högre? Lite högre upp. Jag behöver mer space att jobba med. Fast grejen är att de åker ju framåt, så vi måste ju typ vara en bit framför dem när... Nej, jag hoppar nu. Okej, Kalle kommer inte träffa. Jag kan ju anpassa min hastighet. Jag behöver inte köra jättefort. Ser du Kalle? Jag ser Kalle där. Du. Jag stoppar dem, Kalle. Landa mitt framför då, för det kommer att rövas. Ska jag sakta ner eller? Ja. Stanna! Stanna topp, Kalle! Ja, nu träffar jag marken. Nej, jag räddar dig. Jävla studsa. Bra jobbat, Adrian. Ja, vänta, titta här. Ja, sådär. In the back, jag klarar det. Allt blir bra. Då vill vi bara ha en helikopter som landar här också. Landa nu på mig. Do it. Eller ska du köpa med rutabladen också? Det går ju också. Ja, där kom det. Kalle! Köp! Jag förväntar mig en prima landning nu. Jag med.
Nu behöver vi en riktigt action hero typ av scen. Action hero typ av scen. Action hero typ av scen. Jag måste landa. Jag orkar inte. Jag har inget. Åh, det är nära. Jag är väldigt nära. Jag har action musik nu. Sjung inte när Andreas lägger in musik. Alltså, så länge du sjunger så är det ingen musik, det vet du va? Det är den nya principen. Nej, jag vet. Det var... Hörde du vilken musik det var? Det var Mortal Kombat. Nej, det var inte alls. Det var Baldur's remix på Mortal Kombat. Mortal a cappella bat. Mortal a cappella bat. Alltså, kan du ens landa i den? Ja, det kan jag väl. Alltså, den är lite aningen... Alltså shit. Jag är ju aningen större än den där, det där flaket. Kan jag bara medge. Du medger det alltså. Mårten verkar på kapella med. Ah. Nerför stupet med er. Va? Det är ju räcke, du kan ta ner oss från stupet. Det räcker inte med räcke. Okej, jag är väldigt sugen på att köra ett wildcard nu, Walter. Följ med oss till höger. Följ med oss nu. Jag fångar er. Du måste landa i luften nu. Kom igen. Wildcard bitches. Wildcard. Nej. Hoppa ut. Jag blev mosad av min egen bil. Det här kan lyfta. Jag sprutar upp eld. Nej, kunde du inte, för rotan sprängdes. Kalle, nu är det upp till dig. Men jag är jättelång. Tur att det är en jetski här. Du ska ta en jetski. Jag måste komma härifrån. Det är inte okej att tacklas folk så där. Jetski motherfucker. Nej, Andreas bort. Ah, va? Andreas på jetskin också. Oj. Jetski. Du saktar ner din jetski, Wayne Gretzky. Nu måste vi döda Adrian. Den. Det var Adrian som var vänta, den till jetski, Andreas. Det hoppade av väldigt dålig. Japp. Vart är Kalle då? Rent åt helvete. Så du är bland renar? Kalle, det där är fan häftigt ändå. Nu ska vi så här. Wow! Va? Ja, då vet vi vad vi kan göra för någonting. Vad var det ni gjorde? Vi krockade i varandra. Okej, vi tar fart. Ja, vi tar fart. Där har vi dig! Nej, hoppa över dig! Nej, vad dåligt. Overkligt. Va, dog du? Nej, jag är bara under vattnet. Va, ramlar du av? Det var ingen jetski, kolla! Då tacklar jag dig. Ja, men alltså, du landade typ ovanpå mig. Jaha. Walter, det var ingen jetski jag såg. Nej, jag antog det faktiskt. Det är för mycket vågor, fan. Men Adam, du kan få vara på min jetski om du verkligen... Alltså. Nej, jag är inte, alltså jag vill ju åka med er. Där, vänta. Vad är det där för någonting? En ubåt? Nej. Jo. Nej. Vad fan, har du inte en ubåt? Det kan ju bara ligga en ubåt. Man parkerar väl inte en ubåt hur som helst? Jo, antar det. Det här är ju jättekonstigt. Jag tar den ju gladeligen, men det är ju väldigt konstigt. Ja. Helikopteravsnittet blev ett ubåtsavsnitt. Är inte ubåten svår att få tag på också? Jo, den är jätterare. Ja, men där, okej. Okay. Då kör vi. Jag vet dock inte riktigt hur man kör. Ja, det är ju bra att Adrian är ubåten. Snart sprängs den. Du, jag vet hur man gör. Men min tanke är det, den är ovanlig. Men hur jävla rolig är den? Alltså, vi kan ju använda den som att åka på varandra med. Ja, det kan vi göra. Ja, där var Adrian. Jag tänkte att jag skulle köra in i Walter, men han var inte där. Vad fan är det här för något? Jag har tagit en jättesats nu, Andreas. Ja, vi åker runt i en ring just nu på. Ja, nu ser jag Kalle på kartan också. Är det kul att åka i båt då? Ja, det är roligt att jag gjort i GTA. Nu kör vi. Nej, shit! Ja, den började komma. Nu kör vi. Kom igen, Walter. Kom igen. Yes! Fast vi flög inte av sådär coolt som jag hade hoppats. Men vi flög upp en bit. Ja, det gjorde vi. Ja, den har sett ubåten som ett hopp. Eller nej, vi åker bara på det. Gör det. Alltså den här ubåten. Wow, ubåtsavsnitt, vad häftigt! Andreas! Va? Vad händer om du typ kommer underifrån och bara liksom späckhuggar oss? Jag står still. Ska se vart ni är. Jag är typ där precis någon. Ja, där, jag står och ser Walter.
Nej. Va? Missade mig. Men han var inte på jetskin. Det lär ju finnas någon hajen-låt. Såhär hajen-lik-låt som vi kan använda. Alltså just nu så är Adrian allt annat än en haj. Det är mer typ som en typ disorienterad manet eller någonting. Andreas, inte du räcker fuck you när jag ska simma mot dig. Japp. Vart är du då, Walter? Bakom dig. Jävla jävlar, de är så arg. Men bäst av allt så blir jag ledsen. Åh. Du kan åka upp till ytan så mycket du kan. Aha, den åkte upp. Ja, så ja. Din karaktär är så trött på att simma nu. Japp. Jävla James Bond junior. Nu ska vi se. Du. Uh-oh. Men alltså jag kanske borde stänga luckan ifall jag ska ner. Ingen fara. Inga problem. De har gjort att åka på klippor. Japp. Nej. Det här var sög. Nam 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 nam. Det var, vad hände? Jag flög av. Min karaktär kan inte hålla sig på en jävla jetski. Han vet inte hur man gör. Sen får du Walter. Det är för mycket på honom. Säl. Jag ser något gult där under. Hej Walter. Nej, jag är inte här. Alltså, okay, kör vi Andreas. Den här är ju allt annat än aggressiv. Det är som Andreas! Typ en... Jag hoppade av istället. Nej, nej, jag ser någonting. Men vad fan det här. Vänta, prova vad det är. Se om jag kan hijacka den under vattnet. Jag tror inte det. Nej, jag dog bara. Va? Dog? Walter dödade dig. Kört, liksom. Va? Kalle. Kalle. Jag kan inte träffa mig. Alltså den här... Alltså hur rare den här än var så var den ingen rolig. Men tänk på allt det fina du kan se under vattnet. Ja, jag har hittat en till ubåt. Nej. Va? Jo. Okej, det var inte så rare. Kalle, du ljög. De var mycket mer rare än Xbox TV, okej? Okay? Det låter så, okay. Va? Oh my god. Ja, duellen. Shit, dåligt. Så jävla dåligt. Alla väntar på. Är dåliga. Okej, Mimé, jag är bakom dig. Alltså, vi måste åka till djupare vatten. Det är ju skitsvårt när man åker upp över ytan och sådär. Här borta är det djupare vatten. Hej då, vi försvinner nu. Vi försvinner till havets djup. Hur känns det? Just det, alltså det är fan rätt det de säger, att havet är djupt i den där Disney-låten. Ja, det är det. Jag tänkte så här, det där är bullshit det de säger. Ja. Och sen så ser jag nu i GTA, vad havet är djupt. Ja. Jag ska se hur djupt havet är verkligen. Alltså det verkar vara väldigt djupt så här, ifall man tänker på hur många gånger de säger det i låten. Havet är djupt! Och sen så här, havet är djupt igen. Jag tycker synd om den som har betalat för att ha en sån här ubåt i GTA. Åh, vad kul det ska vara ubåta. Mamma, jag spenderar hem en veckopeng. Väntar alltså, ni vad? Jag är i en grotta nu, typ. Va? Har ni ett undervattensavsnitt här utan oss? Ja, vill jag. Andreas. Nej, det är den elaka ubåtmannen. Jag är den elaka ubåtmannen! Det är så här man brukar göra med ubåtar. Man krockar med varandra så hoppar man att en dör. Alltså... Alltså, varför har de fixat så här mycket detaljer under vattnet? Jag hatar dem. Jag hatar dem faktiskt också nu. Jag menar, fixa mer detaljer över vattnet. Över vattnet. Stackars undervattens detaljgister som de har anlitat. Wow! Det här är som ett helt nytt spel som är mycket tråkigare än vanliga GTA. Japp. Man vill ju hitta ett easter egg, det är därför jag åker runt här nere nu. Det finns ju ett UFO som har kraschat någonstans. Ja. Kanske bara på single player. Är det David från DOD Gaming som har kraschat? Ja. Jag hoppas du underhåller riktigt rejält nu. Ja! Jävlar! För jag har valt råkigt bara runt och har jättetråkigt. Alltså jag har tråkigare än vad ni gör. Fast nu är jag på en ö och utforskar. Jag tycker det är kul att ni har tagit er långt under vattnet för att utforska och hitta coola grejer. Jag har hoppat på en ö och hittade de as... Mest såhär avslappnade... Människorna som sitter och käkar munkar, pizzakartonger överallt. Den här snubben har ju bevisligen behov av en sport. Andreas, jag krossas! Va? Gör du? Ja, jag är för djupt så att jag håller på att krossas.
Nej, havet är djupt. Havet är djupt. Kolla. Kolla. Crush depth. Nej, approaching crush depth. Det måste vi göra. Ja, men visst. Det känns som att vi bara kommer spränga så kommer det på slut. Men alltså, vi måste ju veta. Är havet verkligen djupt? Shit, ni börjar, det börjar ju hända grejer hos er. Jag vill bara säga så här, samtidigt i Adrian Cam. Men ska du ha tredje person så har jag första person så får vi se vad skillnaden är. Vad händer om man går ur när man är crushed? Death? Jag antar att man dör på direkten. Jag vet inte. Approaching crushed depth. Vi är ju inte riktigt crushed depth än. Nej. Fast min krossades lite. Gjorde den? Ja. Min kanske också har gjort det. Skorpades ihop lite. Oj, nu blev alla livrädda för jag gick och ställde mig i brasan. Hej, havet är djupt, Andreas. Havet är djupt. Det är mörkt där nere som fan. Ja. Hull, critical. Integrity, critical. Hallå. Jag visste att din integritet... Ah, nej, vad tråkigt. Jag går ur. Mm. Dog du bara, eller? Nej. Hur kan min farkost ha bara mosats? Och Walter bara, nej, jag kan simma här. Jag kunde simma där i typ 2 minuter. Eller? Ja, jag har fått starta ett nytt liv här i det här samhället. Jag har tagit över deras... Jag håller på att skörda lite. Här uppe istället. Men jag måste byta det kniv då. Jag har ingen kniv, jag har en baton. Ha, la benja, la vi, la vishna. Kniva. Men sluta ta kort på mig när jag knivar. Bästa avsnittet ever, eller vad säger ni? Hej då! Toodles! Hej då!